All right, allihopa, jag är tillbaka ett år. Det är exakt då, det... första mars. Och då måste jag ha varit här några dagar innan. Du var där typ två dagar innan, men det är två dagar innan nu. Och jävlar, så det är exakt på dagen ett år. Och det bara blev så av en slump. Så vi tänkte köra en ny hamburgerduell i princip. Den förra gick så jävla bra och folk vill ha en till, så vi kör igen. Och det blir lika förra. Nu måste ju någon vinna. Verkligen, vi har en hemlig gäst som kommer dyka in i slutet här och ta lite bett. Och vara helt opartisk och säga vad han tycker och tänker. Det här var riktigt bra. Sen får jag även tittarna, ni som kollar, kommentera i kommentarsfältet vilken som ser bäst ut eller vilken som typ passar dig bäst i smaken. Så vi var och handlade lite innan. Jag handlade lite grejer, du handlade lite grejer och vi ska göra en varsin burgare. Och vi vet inte vad vi har handlat. Nej, det är lite hidden alltså. Det är lite hemligt. Hemligt. Så glöm inte att tumma upp där och prenumerera så kör vi igång. Vi kör igång. Jalla. Köttet, inga konstigheter som sist. Där kör vi samma. Samma kött. Mm. Igår körde vi faktiskt en Baggy A5. Mm. Kommer på Simons kanal, den får ni spåna in. Har du sett när jag och Joppe skulle mala wagyu-kött och det var liksom, köttet var så varmt och sen hade vi säkert byggt fel i den här apparaten också. Så vi förstörde liksom. Var det den videon du gjorde med wagyu-börja? Ja, alltså vi förstörde, jag vet inte hur mycket wagyu-kött, men det var liksom bara gegga av allting. Kolla, det ska inte vara så. Var det, som, det ska inte vara så. Hela helvete är det som händer. Alltså vi kan ta med det på YouTube. Alltså det var en massa såhär restaurangchefer och grejer som skrev, alltså kockar och grejer som sa att jag var dum i huvudet och ni kan inte hantera sådär fint och dyrt kött och grejer och sådär. Vi ville bara experimentera liksom och vi gjorde fel. Vi är inga proffs liksom. Bygg apparaten rätt. Den här är ganska simpel, den är inte som min. Min är värsta apparat. Var den elektrisk eller? Ja, så det är massa grejer man måste trycka in där skit. Plus att köttet ska vara kallt. Där ska du ju frysa ner de här också. Nej. Maskinen, de delarna som de också kallar. Vad jävlar! Ja, det är ju riktigt extrem. Ja, nej, jag såg liksom i solen. Men den nu frys ner, den är liksom, den är kall. Den kunde vara lite kallare, men liksom den är ju... Ja, den där är perfekt. Jag tycker det är bra. Mm. Det är bra fett i den här. Ja, det är bra. Vi hittar en riktigt bra bit alltså. Kolla hur mycket fett det var. Jäklar! Jag tänker mängd. Mm. Bestämmer man själv hur många gram man ska. Ja, ja, men det tänker jag också. Men det här kommer ju garanterat räcka. Jag tror det är 600 gram bara. Okej, men då tänker jag... Vi behöver inte väga upp köttet nu egentligen. Jo, men vi kör det. Vi kör det. Jag kör 290 gram. Ja, okej. Okay. Ja, men jag tänkte faktiskt göra samma sak. Du körde inte du på SM? Jo, vi körde 90 gram, om inte 95. Jag kommer inte ihåg. Men... Vi körde ju 110 på vagin igår, men det var ju för att det var så mycket fett i den som smälte bort. Men det var nog bra val, tror jag. Ja. Det här är... Vi valde en bra köttbit, måste jag säga. 57, 85, 90. 90 prick. Har du någon inspiration dagens burgare? Liksom, kommer det från någonting? Dagens inspiration är... En burgare jag käkade som hade tryffel faktiskt. Jag tycker den är jättebra. Ja, men jag tycker den är skitbra förutom just tryffeln. Det är inte jättemycket inspiration. Var käkade du den någonstans? Var det i Sverige eller utomlands? Nej, det var i Sverige. Jag ska vara ärlig, jag gjorde den själv faktiskt. Asså? Ja, nej men såhär, jag hade en livestream där jag gjorde burgare. Och så fick folk skriva in recept på burgare jag skulle göra. Och jag gjorde en burgare då, den hade tryffel och rostad lök och så. Jag tyckte den var skitbra. Men den är lite customized. För jag kommer ha två olika ostar och ena ost. Jag tror folk kommer bli lite så här, what the fuck håller han på med? Det kommer bli nice. Det kommer vara rostad lök på hamburgaren. Vilket jag typ har gjort två gånger i mitt liv. Mm. Så det är ändå lite risky move tror jag. Men jag vet inte om jag kör någon karamelliserad lök också. Eller om det blir för mycket. För det, jag hade det på den burgaren som blev bra liksom. Jag har ju börjat göra lite mer enkla burgare nu. Men jag tar en jävla risk nu med att jag ska senapssteka min burgare. Mm, det är nice. All right. In med det i kylen eller? Ska du göra någon sås? Ja, eller vänta. Jag vet inte. Ja, men jag vill ju ha majonnäsen, så jag kör den. Jag funderar på att köra min green garlic mayo, som jag gjort själv. Ja, det här. Ja. Jag testade den här igår när jag var här. Det är då en egen green garlic dressing jag har gjort. Alltså, den här är sjuk. Tänker den på max, fast jävligt mycket bättre. Så här har jag köpt en parmesanost. Alltså det här, så. Det här är väldigt risky move. Men när jag var i Spanien, då var jag hemma hos en grabb på en hamburgare. Och han gjorde ett parmesanchips. Det var typ bara gjort på parmesan, tror jag. Som man hade i ugnen, som var liksom som ett gyllenbrunt, som orange chips. Ja. Som man la på början, typ över cheddarosten eller något sånt där. Och det var så jäkla gott med parmesanost. Men vad fan, du har ju för fan en sån här. Ja, men det var den du köpte. Ja, jag har flera. Vad sjukt. Jag har inte fast din har varit lagrad i 22 månader, den här är bara 14. Du kan ta den i 22 månader. Är det bättre med 22 månader tror du? Vi märker ingen skillnad. Nej, jag tror inte heller det. Kanske typ Carl Jan liksom. Vi gör så här. Här, du får den. Mm. Där är min halva liksom, eller? Lite. Exakt, vi bygger vi har en vägg verkligen. Det gjorde vi sist i alla fall.
Nej, det gjorde vi inte. Jo. Hade vi en vägg? Nej, det hade vi inte. Det blir en vägg här. Det blir en vägg här. Karamellsedlök, jag kommer köra på det. Så den vill jag typ dra igång med nu, för det tar sån jävla tid. Jag kommer köra... Det här var inte exakt det socket jag körde på SM, men det var ju liksom någon typ av brunt socker liksom. Jag tror jag körde något så här. Det var en gul påse, typ såhär guldsocker typ heter man såhär. Jag vet inte om det är någon skillnad. Okej, loppa, vi har en japansk kniv här, så det kan ju inte gå dåligt. Simon har ju så jävla bra grejer här, så det är kul. Själv kör ju bara lite halvkeffa grejer från typ så här IKEA typ. IKEA är inte dåligt, men det här är väldigt mycket bättre. Men det ska vi styra upp den. Det ska vi styra upp. Jag vill ha en sån här jävel. Jag fyller år snart. Gör du det? Ja. Vilket datum? 17 mars. Det där var ingen hint till att jag önskar mig sån när jag fyller år, men... Nästan helt kitt du ska ha. Ja, men jag hade inte liksom blivit besviken liksom. Nej. Hur vill man då ha löken? Vill man ha den där små fyrkanten nästan? Nej, tror inte det. Ska du kolla lite här? Nej, jag har ingenting att göra, min börjar så jävla enkelt. Ja, du är nästan klar liksom. Alltså det enkla är ju jävla... Såhär, max tre tillbehör. Ska inte vara komplicerat. Vi kan köra en jävla god sås till. Sås och kött är ju typ det viktigaste. Ja. Jag tror många typ lägger för mycket liksom krut på andra grejer. Bra kött, bra sås. Bra bröd, alltså det finns så mycket bra bröd. Samma med ost egentligen, men jag fattar vad du menar också. Jävla mina ögon, orutinerad. Så jag tänkte att jag ska köra silverlök, skivor och dillpicklad gurka. Så senapsmash. Den här jävla green garlic såsen, passar den med senap? Tror du det kan funka? Risky move. Tänk om ni är på max liksom. Hade ni väl käkat en burgare med green garlic sås och så senap i den? Du ska inte bara steka senapet, du ska ha en sås av också. Jag har den här black garlic truffle majonnäsen också. Farligt. Den är bomb. Ja, det smakar bra. Men jag vill inte ha truffel alltså. Nej. Okej, okay, nu kör vi lite smör då. Ska jag köra någon av de här två? Black garlic eller parsley? Jag skäms inte. Jag fick köra lite olja också. I med löken. Uff, mina ögon alltså. Får du också tår när du skär lök eller? Ja, kanske det är för de som jobbar dagligen med det. Ja. De är så jävla läskiga med mandolinerna. Jag tänkte att jag kör tunna skivor. Och så till det. Här går som finns pickle. Jag kommer göra en annorlunda grej nu. Jag kommer köra såna här då. Istället för klassiska stora bitar kör vi liksom små tärningar nästan. Jag tycker man ska ha lite så här, lite pickelsmak i varje bett man tar. Pippa lite bara. Men det, alltså förra året så var det ju jämnt. Det var ju svårt att utse en vinnare. Alltså jag tror inte vi utsedde någon, eller jo. Nej, det var lika. Nej, ja, det var lika va. Fan vad tråkigt. Men i år så måste någon vinna. Någon måste vinna idag. Var det detta ni hade i din bappbörjare? Alltså i SM-början, ungefär ja, då hade jag något annat typ av socker. Men jag hade lite Jack Daniels i och en annan lite jävligt bra sås, jag kommer inte ihåg vad den heter. Den var grym, alltså det är den bästa karamelliserade lök jag någonsin gjort. Alltså. Den var galen och det var, jag ville efterlikna den lite idag. Vad är det här för något? Det är bourbon, whisky. Ja. Funkar det? Ja, det gör den. Hade fan. Ja, det är bra. Okay. Ja, nu kan man skriva 18 plus alkohol i titeln också. Det är bra. Parmesanosten. Jag kommer köra liksom osthyven. En sån här ost på början. Det är helt sjukt. Så det är alldeles till. Opsan, Isan, hallå. Vad tror jag den här löken? Alltså, jag vet inte. Den ser inte ut så som jag tänkte liksom. Nej, den inte karamelliserar sig. Nej, det där är inte bra. Nej, den är liksom hård och det är liksom gummiaktig nästan. Kolla, det går lite delar den. Jag har förlorat idag. Nej, jag kör den där bara. Den får bli som den blir alltså. Jävlar! Vad händer? Sänkte du inte värmen? Ja, det är bra. Alltså jag höfter ju allting nu med måtten och grejer. Det är så jävla freestyle här. Problemet om man tar för mycket socker i sin karamelliserade lök. Den blir så här, alltså den blir för klibbig och smakar nästan godis. Alltså inte på ett bra sätt. Nu gjorde den det. Den smakar väldigt mycket sött. Ja, det var nästan så att det är för mycket. Men jag tror och hoppas att den kan bli okej. Okay. Den får ligga och puttra lite där. Och nu tror jag det är dags att... Rosta lite bröd. Och smasha. Jag har aldrig sett någon lägga så mycket tid på rostat bröd som Simon. Det är verkligen så här. Det är viktigt. Ja. Det är så jävla viktigt. Vi kör på rostbröd idag. Jag tror förra året så körde vi samma. Att du körde sesam och jag körde vanligt. Ja, det var något så. Vi gick över till att rosta brödet i smör ett tag. Mhm. Det skulle bli bättre med... Är det stor skillnad tycker du? Ja, jag tycker det blir godare liksom med oljan. Jag får bättre yta med oljan. Ja. Ja, jag la ner ditt bröd här nu. Jag tänker att vi rostar dem samtidigt. Ja. Det är en grej med bröd. Du ska rosta det i låg temperatur under en längre stund. Så får du det där crustet. Ja. Många, det är typ det vanligaste frågan jag får när jag lägger på en börjarvideo. Det är, hur får du till det krispiga brödet?
låg temperatur och så låter de bara ligga. Många kör liksom hög temperatur och slänger på det. Då får du bara en bränd yta och så ingen riktig crisp. Ja, nej, exakt. Alltså jag måste säga att jag är så jävla missnöjd med den här. Alltså kolla på den här laken. Alltså man vill inte ens äta den här. Man vill inte det. Alltså jag vet inte. Jag ska ta en bit och lägga där. Nu ska jag testa snart. Den ser ju bränd ut på något sätt liksom. Alltså jag fattar inte hur den blev så dålig. Jag tror det är sockret. Alltså det var för sockret var redan kladdigt. Så det var helt fel socker. Det tror jag. Alltså det är inte jättenice bara sådär. Men jag tror tillsammans med andra grejerna och inte för mycket av det, det kan bli okej. Det är något helt annat. Det är liksom... Ja, den smakar inte bränt. Den smakar inte alls bränt. Den är ju krispig. Ja. Jag har kört på den. Grunden. Hellmans. Ingen hemmagjord. Det här är en köpt från butik som är helt underbar. Vill du börja? Jag kan börja. Jag ska sätta bakom dig. Ja. Salt. Snåla inte på salt. Det är jävligt mycket. Jag fuckar utanför. Nej, det är bra. Nej, det är bra. Det är inget. Nej. Den där är bra, den där är jävligt bra. Kör vi den osten där då. Och sen kör vi parmesanen här uppe på den andra. Ska du kör bara parmesan på ena? Ja. Okej, okej. Riktigt spännande. Faktiskt. Det här kan verkligen bli bra. Shit, jag har inte grundat min burgare. Inte? Nej. Jag ska bara grunda min burgare. En green garlic majonnäs är bomb. Jag gillar att köra sås på både över och under. Oh, den där ser sjuk ut. Jag bara, jag kan inte köra här. Alltså det är ju riskigt att köra den. Och den är inte dum, men smakar ut såhär juleknäck liksom. Ja, det måste vara söt och krispig. Fan, det där jävla sockret. Ja, jag lägger på lite ändå. Det här kan göra så att det går så otroligt dåligt för mig då. Men då får det vara så. Alltså den är ju god. Ja, den är inte äcklig. Men det blir väldigt lite. Den är ju såhär krispig på nu. Den smakar inte bränt. Nej. Alls. Nej, det gör inte. Folk som kollar det kommer bara, alltså, jag är dum i huvudet. Så det är inte överdrivet mycket. Jag tror inte det kommer ta för mycket. Om du lägger kameran så kommer den se lite kolsvart ut. Men jag kommer faktiskt köra lite mer majonnäs på toppen bara. Jag gillar att du kör bara plain majonnäs på den. Mm. Och där domrar det här. Här har vi burgaren färdig. Vi har gjort bättre, min måltid är bra. Vi har gjort bättre, ja. Men det kan inte alltid gå bra. Nej, jag glömde senapen. Fan! Han gjorde också den gången, jag skulle göra det. Han skulle senapsteka sina burgare. Du bara gå missnöjd därifrån nu. Ja, verkligen. All right, Sampe. Vi lägger på lite picklad gurka också. Så. Oj, oj, oj! Jag gratulerar bara till vinsten. Alltså det är, vadå? Ska vi lägga upp de här bredvid varandra, eller? Ja du Samuel. Alltså kolla på det. Båda ser ju bra ut. Jag gillar parmesanen på det. Alltså ja, det är... Ja. Fan alltså. Nej, jag börjar hugga upp mina. Ja. För nu har vi faktiskt en hemlig gäst som vi nämnde tidigare. Som är lite jury idag. Åh nej, det är så svårt att skära igenom den här löken. Jänken, varför skär jag den? Den här blir nog bra. Stinn luktar ju så jävla trevligt. Åh jävlar. Uff, det luktar bra med parmesanen. Tycker du? Alltså du behöver inte vara snäll nu och säga att den är så jävla nice. Nej. Är det skit så är det skit. Ja, då är den skit. Kör vi. Jag tyckte den här var bra. Helt ärligt. Jävla annorlunda smaker. Ja, det är det jag menar. Parmesanen så kul. Och löken funkar, det är jävla krispigt. Jag tyckte ju... Parmesan var jävligt vågat av det. Ja, men det beror på om man gillar det eller inte liksom. Det är ganska stark ostsmak liksom. Exakt. Men det blir ändå, alltså det blir inte så, det tog inte över. Nej, precis. Kör vi den här rackan då.
Det här. Det här är det jag vill ha. Alltså det här vill jag ha på min burgare. Kan du tävla SM med det här? Det här kan du tävla SM med. Det där kan du vinna SM med. Kanske till och med kliva vidare till. Först har jag en burgare med den såsen. Ja, den är grym. Den är helt sjuk. Jävla gott då. Men vi hämtar in domaren och kollar vad han tycker då. Ja. Ja. Välkommen in. Ja, tjena. Vilket håll? Där får jag ha tätt ändå. Absolut. Välkommen hit. Vi kan ju ta fjärde så att Anton också får smaka. Absolut. Då har vi Fredrik här. Mm. Jag blev medtvingad hit till Göteborg och jag kan säga så här, vi har ju liksom varit ute nu och kört på klubben här 2 dagar liksom, så jag kan typ inte tänka mig något jag vill ha mer än de här i mig just nu. Okej, men jag börjar med den här. Jag börjar med den här som ser ut att ha lite brända King Kongs i här, så vi kör ett test. Var den bättre eller sämre? Men det smakar inte bränt. Det smakar inte helt bränt. Ärligt. Den såg mycket värre ut än vad den smakade. Eller hur? Exakt. Helt ärligt. Ja. Det här smakar inte. Den är helt kolsvart är den. Men det var ju bra. Ja, men det är ju gott ändå alltså. Ja. Kände du parmesan? Nej. Jag gjorde typ inte det. What? Men jag tänkte inte på det. Okej, men det här var nice faktiskt. Det ser annorlunda. Men jag ska vänta med den riktiga liksom. Var det? Jag smakar här. För jag har inte käkat på några timmar nu, så jag liksom måste kunna servera vad som helst i princip. Men vi är redo för den här. Det här är sofistikerat. Så mycket kan jag säga. Men vi kör på den här också. Men förra året blev ju din snyggare. Ja, men lite kanske. Nej, det var också bra alltså. Okej, jag har en vinnare. Nej! Jag tänker inte ens lämna en review så här. Det här var god. Men det här var fucking god alltså. Det här var riktigt bra. Mm. Om du får ge betyg 1-10 liksom på min och Simons. Alltså din får ändå en, du kunde bättre stekyta, egentligen bättre stekyta kunde vi båda. Men och laken, alltså den karamelliserade var ju allt ifrån. Men jag tyckte typ att den gjorde din burgare mer nice. Ja, okej. Okay. För att jag satt där och bara, eller såg jag bara, ska jag bara skita i den och bara köra majonnäs uppe. Man, det ser ut som vi sitter och äter fucking kolbiten. Ja, alltså. Men nej, med de andra grejerna då kan det bli okej liksom. Okej, så vad får den jag betyg? Den där får en 7,5, den där får en 8,7 ska jag säga. Alltså det här var riktigt bra. Riktigt. Den här dressingen, den gjorde fan den. Alltså, jag får nog släppa en video på den dressingen. Gör det. Ja, du får släppa en video. Kaffis kanal, länkade bion. Okej, men då, grattis Simon. Tack. Du var bättre idag. 1-0 då. 1-0. Förra gången så, ja det vart ju lika ska man kunna säga. 2-1 kanske. Men kommentera i kommentarsfältet vilken ni hade valt. Alltså jag kan ju, alltså nej, ingen vill ha den. För du vet, där, den ser ju för jävligt. Den smakar bättre. Men de kan ju bara kolla på utseendet nu. Nej, det kanske fan ingen kommer skriva den här. Men ni vet inte skriva ändå, jag kommer läsa era kommentarer. Det är alltid intressant att läsa. Vi tackar och bockar för den här gången. Ja, tackar. Så kanske vi ses igen. Tack för början här grabbar också. Väldigt gott. Vi hörs. Hej. Här kommer lite bonuscontent. Okej. Där var äckelpäckel. Där är äckelpäckel början. That's hot cash. Nej, han gillar parmesan. Nej, parmesan gillar inte han, så det är därför. Ändå äter han hela. Han tog en till tugga, då är det ändå okej. Okay. Den där vill du ha. Bra bakismat, om du säger. Bra att du står där, du kunde inte liksom... Men det är lugnt, samma. Det är ingen snack om saken. Nej, den var sjuk, eller? Ja, den var grym. Den var grym.